The Swedish language. Svenska. Numbers. En, ett, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. Greetings and phrases. Hej. Hallå. Hej då. God morgon. God middag. God kväll. Ja. Nej. Vänligen. Tack. Tack så mycket. Ursäkta. Vänster. Höger. Vocabulary. Röd. Grön. Gul. Orange. Mörkblå. Ljusblå. Brun. Lila. Vit. Rosa. Svart. Grå. Telefon. Nycklar. Säng. Hus. Badrum. Dusch. Var är resväskorna? Pass. Kreditkort. Tvål. Rakhyvel. Tandkräm. Tandborste. Kam. Hårborste. Handduk. Kniv. Gaffel. Sked. Tallrik. Pinnar. Kastrull. Coca-Cola. Te. Vatten. Öl. Vin. Mjölk. Kaffe. Ägg. Rostat bröd. Socker. Smör. Ost. Bröd. Ris. Fisk. Vitlök. Pommes frites. Pizza. Hamburgare. Mango. Banan. Äpplen. Päron. Jordgubbar. Grapefrukt. Citron. Apelsin. Hallon. Vindruvor. Plommon. Tomater. Majs. Morot. Lök. Gurka. Potatis. Champinjoner. Huvud. Kind. Nacke. Hår. Öra. Öga. Näsa. Mun. Knä. Armbåge. Fotled. Ben. Fot. Tumme. Finger. Handled. Arm. Hand. The Universal Declaration of Human Rights. Artikel 1. Alla människor är födda fria och lika i värde och rättigheter. De har utrustats med förnuft och samvete och bör handla gentemot varandra i en anda av gemenskap. Artikel 2. Var och en är berättigad till alla de rättigheter och friheter som uttalas i denna förklaring utan åtskillnad av något slag, såsom grund av ras, hudfärg, kön, språk, religion, politisk eller annan uppfattning, nationellt eller socialt ursprung, egendom, börd eller ställning i övrigt. Ingen åtskillnad får heller göras på grund av den politiska, rättsliga eller internationella status som råder i det land eller det område som en person tillhör. Vare sig detta land eller område är oberoende, står under förvaltarskap, är icke-självstyrande eller är underkastat någon annan begränsning av sin suveränitet. Artikel 3. Var och en har rätt till liv, frihet och personlig säkerhet. Artikel 4. Ingen får hållas i slaveri eller träldom. Slaveri och slavhandel i alla dess former skall vara förbjudna. Artikel 5. Ingen får utsättas för tortyr eller grym, omänsklig eller förnedrande behandling eller bestraffning. Artikel 6. Var och en har rätt att överallt erkännas som en person i lagens mening. Artikel 7. Alla är lika inför lagen och är berättigade till samma skydd av lagen utan diskriminering av något slag. Alla är berättigade till samma skydd mot alla former av diskriminering som strider mot denna förklaring och mot varje anstiftan till sådan diskriminering. Artikel 8. Var och en har rätt till verksam hjälp från sitt lands nationella domstolar mot handlingar som kränker hans eller hennes grundläggande rättigheter enligt lag eller författning. Artikel 9.
Ingen får godtyckligt anhållas, hållas fängslad eller landsförvisas. Artikel 10. Var och en är på samma villkor berättigad till en rättvis och offentlig förhandling vid en oberoende och opartisk domstol, vid prövning av hans eller hennes rättigheter och skyldigheter och av varje anklagelse om brott mot honom eller henne.